God morgon och välkomna till morgonbön. Ni ska få börja med att höra på en text skriven av Fredrik och Sara Bronner som heter Tillsammans. Var tillsammans. Väx med hjälp av andra. Lita på tillsammanskapet. Vi människor är ömsesidigt beroende av varandra. Trots och tack vare att vi är olika och unika. Någon är introvert och behöver att få vara i fred. Någon annan är extrovert och behöver ständigt spegla sig i andra. Faktum är att vi alla är lite av varje, men ingen av oss överlever utan andra. Därför vill vi vara tillsammans och inte bli lämnade ofrivilligt ensamma. Det är relationen till andra människor, när vi blir sedda och bekräftade, som vår mening skapas. Vem ber du om hjälp när allt bara rasar? Eller när du helt enkelt behöver ett smakråd? Vem klarar sig inte utan dig? Ensam är inte stark. Våga lita på andra och stärk dina sammanhang. Hitta nya när du behöver dem. Leta upp goda rådgivare och sköna människor att göra bra saker tillsammans med. Var inte rädd. Våga vara öppen, ärlig och sårbar tillsammans med andra. Säg ja ofta. Säg nej när du behöver. Respektera och lär känna andra. Så lär du också känna dig själv. Ingen vet bättre än du själv hur du behöver andra. Men tro oss. Du gör det. Du behöver andra. Fråga Darwin, Jesus eller författaren Anna Gavalda. Tillsammans är man mindre ensam. Låt oss be vår Fader tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss ifrån det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herre, visa mig din väg. Och gör mig villig att vandra den.